Nu ska jag visa hur du kan göra din egna nyckelring av paracord. Du behöver något att mäta med. Du behöver sax, tändare, nyckelring och såklart paracord. Här har jag mätt ut ungefär 50 cm bitar, två stycken. Okej, gör så här. Det kan vara lite krångligt det här i början, så att du får öva några gånger. Ta en av trådarna, trä på nyckelringen, se till att den är i mitten. Så tar du den andra tråden, lägger över nyckelringen på det här viset också, så att mittendelen är precis här. Och sen så, eftersom den gröna ligger under, så börjar du med en grön. Så vi lägger den över den vita så där. Så tar vi den vita, lägger över de båda gröna, så där. Då tar vi den gröna, lägger över de båda vita, så där. Och till sist så tar vi den vita och lägger över den gröna, men igenom där, så det blir liksom över under. Så där. Nu har vi början. Och nu drar vi försiktigt i de här. Och det är för att vi inte ska dra för mycket i linorna åt något håll. Vi vill ju använda så mycket av linorna som möjligt. Men försiktigt, försiktigt drar vi dem tajtare och tajtare och tajtare. Tills det ser lite ut så här. Som en knut som är i form typ av en fyrkant, kan man säga. Kolla. Så där. Och när du gör den här nyckelringen, så det pilligaste det är att dra åt de här knutarna. Så att de blir riktigt tajta. Ju tajtare de är, desto snyggare blir nyckelringen. Okej, kolla här nu då. Här har vi ju fyra rutor liksom. En fyrkant. Och kolla, vi börjar med den här vita som är mot dig. Den ligger liksom lite till höger om knuten, eller hur? Ja, då börjar vi med den. Och sen så kommer vi gå åt högerhållet, högervarvet så här. Så mot sols. Första varvet. Så vi lägger den vita tvärs över sig själv och över den där gröna, så där. Sen tar vi den gröna som heter höger, lägger den över den vita. Sen tar vi nästa vita, lägger över den gröna sig självt. Och den sista gröna, och här gäller det att hålla ordning på vilken man har använt redan. Den ska över den vita och under den andra vita, vilket var den första vi jobbade med. Så. Det här kommer kräva lite övning. Och sen var det här med att dra ihop den här knuten. Och så är de här paracordsnörerna väldigt så här glidiga och rackiga. Så att man får vara lite... Man får komma på något bra sätt att dra åt dem. Liksom. Jag brukar använda tumme, pekfinger och de andra tre fingrarna i händerna. Men så där ungefär. Jaha, då har vi gjort det första varvet. Nu ska vi göra om samma sak igen. Men... Kolla nu på den här vita som är mot dig. Nu ligger den till vänster. Istället för till höger som du gjorde första varvet. Så när vi börjar med den sen. Då ska vi sen gå till vänster varvet. Så vi börjar med den. Och sen den. Och sen den. Och sist den. Så lägg den tvärs över. Lägg den gröna till vänster tvärs över. Lägg nästa vita tvärs över. Och den sista gröna ska över den första vita. Och under den andra vita. Kom igen då. Så. Och så dra åt det här. Nu har jag gjort det här några gånger, så det här kommer gå snabbare för mig än för dig. Och du kommer säkert få ont i fingrarna, men det är helt okej. Det här är en övningssak som är så mycket annat. Så. Nu är den tajt och fin. Då har vi börjat i första läget. Nu ligger den här vita lite till höger. Då börjar vi med den och så går vi till höger. Så höger, andra vita och sista gröna. Över den första vita, under den andra vita. Sådär.
Okej, lite tajtare. Sådär då. Nu börjar det synas att det händer någonting här. Eller hur? Ja, nu kör jag på ett tag. Sådär. Nu har jag vävt så långt som jag tycker att jag klarar av. För nu börjar snörena, i alla fall det här snöret, blir väldigt kort. Se till att det sista varvet är riktigt, riktigt tajt. Och sen så ska vi kapa av och bränna de här snörena som sticker ut. Så, nu är den super, super tajt. Så klippa av en liten bit utanför. Sådär. Ta tändaren. Smält snöret, akta resten. Och platta till. Och platta till gör vi för att det inte ska fransa sig. Och för att inte den här snörsnoppen ska glida ut ur den vita. Där. Kolla så snygg. Nej men det är ju Bajen Sverige. Vad trevligt. Du kan ju naturligtvis göra längre. Om du tar längre snören. Och du kan köra bara en färg om du vill också. Nu tog jag två färger mest för att det skulle vara lite lättare att se vad vi höll på med. Så. Lycka till.